Hallå, vad jätte? Jag tittar i skolan. Och vi har matteuppgifter. Nej. Genom mobilen. Mobilen. Nej, det gör vi inte. Jag kommer från Finland. Finland från början. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Här är vår skola. Fin, va? Fin. Nej. Ja. Hej. Vad hej? Hej. Hej, hej. Hej. Okej, vi går här nu. Vi ska filma. Vad fint. Jag vet. Filma när jag gör. Jo! Okej. Hej då. Hej då. Tja.